Ja, vi stöter ju på med en härlig lövare, söderlövare verkligen. Tjena Johan. Tjena, tjena. Vad tycker du om matchen så här långt? Jag tror Björklund var väldigt taget. De hyllade Kristoffer Ottosson innan här och det var ett grymt drag som det alltid är på. Jag tror Björklund var lite taget av det i början. Det var darrigt, det var nervöst, såg det ut. Två tidiga mål i baken. Sen andra halvan av första perioden och hela den här andra har Björklund varit bättre och borde ha gjort. Åtminstone varit oavgjort tycker jag. Nu 3-0 känns ju surt, orättvist, men så är det ju. Och så fick du en liten present av oss här. Det var många år sedan jag bar en Lövenhalsduk senast faktiskt. Inte för att jag är ju björklövare, men det känns jättekul faktiskt. Den här kommer jag och vårda väldigt ömt. Jag vet inte om jag ska ha på mig den eller ska jag sätta upp den på väggen eller hur ska jag göra? Ja, du kan väl, det får du faktiskt välja själv, men du är en bra ambassadör för Löven och därför tänkte jag att du skulle ha den. Ja, jag följer med, ser de mesta matcherna jag kan på tv eller på datorn och sådär. Läser er utmärkta blogg. Andra alster om Björklöven också, så försöker verkligen följa med så gott det går och håller tummarna. Jag har väl börjat sådär kan man väl säga den i Allsvenskan. Det är ju, man ska inte vara för kritisk, men det är en skillnad på Division 1. Gör du ett misstag där, då kan du klara det. Gör du ett misstag här, då blir du ganska straffad direkt. Försvarsspelet lite darrigt. Och nu är det tre backar som spelar idag, så att ja. Man gör det verkligen bra. Det är imponerande att man faktiskt ändå har fört matchen, i alla fall i andra perioden. Ja, verkligen. Björklund gör det bra. Samtidigt, jag hade höga förväntningar på Djurgården. Jag trodde de skulle vara lite bättre än vad de är, men Björklund spelar jättebra. Sen går det ut på att göra så få misstag som möjligt och göra mål när man får chansen. Och det är ju det som har varit bekymmer med Björklund, att de har lite svårt att göra mål. Men kan de spela så här och ta tre poäng som man gjorde i torsdags mot Södertälje borta, hålla jämna steg med Djurgården här, det lovar jäkligt gott tycker jag. Det ska man verkligen ta med sig. Ja, det är härligt. Vad tycker du att det är så mycket lövare på läktarna också? Det är väl underbart att se. Ja, jag fick ett mess från några polare som har mässat hur mycket björklövare är det här. Alltså, de är ju bortre kurvan där, ganska många. Sen är det ju väldigt mycket utspritt också. Det är ju gulgröna halsdukar. Så att, ja, det känns jäkligt stort. Björklöven har ju ett stort stöd runt om i hela landet. De har ju sett, så att, ja, det känns kul. Ja, nu får jag väl bara hoppas att de vänder, i alla fall lyckas göra mål. De har ju haft några bra powerplay tycker jag. Ett mål till och sen är det oavgjort och så kanske en förlängning och sådär. Så hoppet är det sista som släpper en lövare. Då vi har kämpat emot vid i många år och det kanske vi får göra i fortsättningen också, men vi ger ju aldrig upp, så är det ju. Det här scenariot köper jag alla dagar i veckan, för jag tippar 3-3 och sen seger efter straffar. Så att, Ja, det låter bra. Brukar du ha bra tips eller? Ja, men hyfsat brukar man vara med. Kanske inte alltid, men hyfsat bra i alla fall. Jag litar på dig då. 3-3 avgörande på straffar. Ska vi säga Palmebjörk? Jag har sagt Lundberg, men jag köper Palmebjörk också. Ja, jag köper Lundberg också då. Så. Who cares? Vi hoppas på det, att vi får rätt. Det låter jättebra. Men du, tack så mycket för pratstunden. Och än en gång, tack för presenten. Den ska vårdas ömt. Tack.